Du vet säkert hur det är att plötsligt hamna i en chattgrupp där någon skriver: Joel fyller år, var ska vi fira honom? Någon annan skriver: vi kan väl hyra en skitdyr och ful lokal. En annan fyller i: nej, inte en dyr och ful lokal. Vi hoppas att det är varmt så att vi kan vara utomhus hela natten. Och sen en tredje: har inte du ett hus, Simon? Där kan vi väl vara? Jo, visst har jag ett hus. Jag har ett hus som jag har lagt en jävla massa tid på att städa upp och få fint. Är det verkligen läge då att bjuda in 20 killar som ska festa? Ja, vad fan, det är väl det. Det här är Joels 40-årsdag, men det är också ett kvitto på att vi har fått i ordning huset så att vi faktiskt gjort något vettigt. I mars hade en fest varit helt omöjlig. Nu i augusti är huset plötsligt redo för en fest. Precis som på den gamla goda tiden. Eller? Dela, kassa, kassa. De hittar på en massa skit i ett sunkigt torp. Kanske någon av dem flyttar in där sen för att supa ihjäl sig. Vi har ingen aning. Okej, välkomna till Yllerödsvägen 78. Till vad som skulle vara, vad kallar vi det, avslutningsfesten för De la Casa. Men vi har inte gjort så mycket med huset, så detta får bli liksom mittenfesten då. Det är gamle Joel som blivit 40 år och bjudit in, som du ser, en jävla massa människor här med bilar. Och det har byggts barer och grejer här, så vi får se hur det ser ut när vi kommer. Och det ska väl bli kul med fest, men jag är lite orolig för om huset kommer att hålla insidan och så. Vi får se hur det går. Kolla vad fint här är. Många människor. Hej! Tack så mycket, Joel. Grattis på färg. Jag är fortfarande 30. Här får du en födelsedagspresent, men den måste vara här. Joel-rummet kanske? Ja, väggen tänkte jag. Du har en balansbräda också om du vill. Det kan jag öva lite grann. Öva lite, ja. Jag är lätt att trilla. Ja, precis. Men börja då. Jaha, får man köpa något i baren eller? Ja, det var ju så det var. Nu blir det bra. Nu blir det bra nu. Nej, det blir det. Jag provar att käka faktiskt nu också. Har du provat det? Jaha, kan man äta den rå? Jag vet inte. Men du gjorde det. Ja. När de är små, ja men allt som sticker upp här. Jag var ju här i mitten på juli och högg av dem. Men vad säger du, det här? Stam, skälk. Ja, inte jättegott va? Nej, inte jättegott. Men det kanske inte är moget. Nej. Tjena Simon. Jimmy. Hallå Jimmy. Jag träffades på äggiaden. Jaså, ja. Tyckte jag kände igen. Ja, det hade jag inte mycket pengar. Ja, lite äggiga minnen. Lite äggiga minnen. Jag tänkte samla alla för att bara dra igång hans uppdrag. Kul. Men du har ju vissa uppdrag att göra också. Det här är ett Joel-OS då, där du är ensam deltagare. Det är en bedömningssport. Det är tre grenar. Jag är enväldig domare. Jag är mild men orättvis. Din far var ju instrumentbyggare, eller hur? Mm. Nu ska du bevisa någonting. Du ska också få bygga ett instrument. Ingen nyckelhörpa. Det får du välja precis vad du vill. Instrumentbyggande är det första. Du ska kunna spela en låt av Hillbilly Hit Squad. Ajajaj. Den andra grejen är att du ska bygga ett kastvapen. Du ska träffa den där. Du ser det där nere. Jag är misstänkt för det. Sista grejen är att du ska göra ett pris till dig själv. Det är återigen bedömningssport. Det krävs alla rätt för att få första pris. Du ska vara glad om du får tredje. Så att det är inte säkert att jag får ge mig själv ett pris? Nej. Det kan vara så att någon annan får det. Det är rost på det mesta. Så det är inga jävla fancy grejer här nu. Nej, du får välja precis, du har hela kvällen på dig. Hela kvällen? Ja, då kickar jag igång då. Vi kickar igång. Jag är taggad. Jajamän. Lite banjometall. Lite surfigt i alla fall. Inte mycket reverb. Det var med en enastående hastighet du fick ihop strängen du spänt ändå. Ja, det känns bra. Du som gitarrist kanske vill prova. Men du har någon riff sen. Mm.
försöker vara lite inspirerad av hur jag jobbar när jag var i 10-årsåldern. Ser du? Någon som säger att såhär, jag menar aldrig. Ja, nej, inte när han har nära. Det vill ju till oss att träffa då, annars får det ju bäcken då. Jag missar. Kanske missar med sig. Gör den. Vi ser väl för fan att det är ett precisionsvapen. Vad fan, en kasthatt. Men den börjar likna allt. Ja, men det är inte. Han somnar. Om du missar så hamnar den i vattnet. Då är du snabb. Då är jag snabb, just det. Jag ska verkligen kasta en sån här. Den ska sätta sig, va? Ge fara. Du går på spjut-approachen nu då? Ja, jag får göra det. Ja. Inget val. Nej, nej. En brandbomb. Ja. Ja, men det är ett klassiskt kastvapen. Det får man ändå säga. Lång vet jag inte. Men ifall jag börjar brinna. Vi slänger oss på här. Vi kapar den här lite grann bara. Lite lång, va? Jag tar fan av den här plastiga tröjan. Det ser bra ut, tycker jag. Ja, jag nu. Kanske lyckas. Lite tack, va? Fyfte lite tack, Oskar. Jag får jobb i går, Joel. Så. Ja, ja. Well done. Ja, ett litet trix. Nej. Pretty good. Bra, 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 bra. Kan det ena bomber mig? Ja, det får jag moppa. Det får vi moppa. Nej, jag ska fixa det. Vad har du gjort, Johan? Jag har fått. Ja, jag fick lämna in en kar. Han är duktig och så. Jag kan fixa. Jag är duktig fixar. Men det är min kompis sa det. Nej, då har du bara en minhopp att köpa. Ja, men då får du köpa den. Men hur lång tid ska du veta? Nej, jag vet inte. Växlarna har kommit, men han skulle bara sätta i den. Det är lite klöd och så. Ja, det var ju typiskt precis ja. Nu här. Så har du ingen hoppare? Vadå, tur du? Ja. Jag såg du vill köra den idag, det är därför. Ja, och Joel var så sugen så han sa till mig. Du måste fråga alla om loppen. Wow! Men du ser, nu är ju däck. Det där är ett däck. Den var uppsleten, den andra. Ja, det är det. Är det någon slags inslagningsprocess här eller någon slags... Nej, men jag har ju fått en uppgift att skapa mitt eget pris också. Ja. Du vill skapa en pokal av något slag. Inte så jävla lätt. Okej. Okay. Nu ska jag belöna mig själv. All right. Då får du. Det här är det äckligaste huset jag har varit i hela mitt liv. Hallå! Heavy duty. Okej. Okay. Nu kommer det magic.